en livespökjakt i Österbybruks. Jag säger alltid fel. Österbybruks herrgård. Österby. Bruks. Bruks. Herrgård. Ja, du är helt slut efter den. Ah, jag har tagit min stol också. Åh, oh, så skönt. Perfekt fotboll. Ja, det hör inte jag något jag ska sitta och jobba med. Här. Jag får stå och jobba. Nej, jag ska inte smutsa dig. Ja, du har redan gjort det. Fotboll. Kolla där. Titta. Så. Ja, vilken, det var en super, super live och vi gick ut med till datum för en ny live. Alltså, så jag, kan du sitta still i det ljudet? Det är inte något trevligt att ha. Jag tänkte det är skräckfilmsljud. Du låter det här så. Måste vi smörja. Jo, vad sa vi? Vi gick ut att vi ska köra live på ett tillställe. Just det. Vad var det för datum? 12? 12 april. Ja. Då kör vi tillsammans med Jocke och Jonna den här gången faktiskt också. Hon var inte med sist. Nej, så nu ska vi tillbaka till Lundbyhuset. Ja, du ser ju! Lundellhuset. Lundby. Lundby, det är Göteborg. Ja, i Lundellhuset. Ja. Och köra igen. Så det blir ju... Ja, vi får se vad som händer. Förra gången var det ju svinkolt. Allt som kom igenom där. Lite känslosamma, alltså för Jocke kände jag hans, när hans morfar kom igenom lite grann. Ja. Och allt som hände, EVP när vi spelade in, instrumenten. Och vad händer nu när Jonna är med också? Precis. Men också det här, efter vi var där så drog vi igång någonting. För hantverken har ett lite större jobb nu och försöka klara av att vara där. För det är mer som händer. Ja, alltså det är mer grejer. Alltså, dels Jocke har ju fått sig med rimärkena och skickat mig på DM att vi vet inte vad som har hänt här. Ja. Hantverkarna törs inte vara där själv. De hör barn som skrattar. In i huset. Ja. Så det känns som att vi, som du säger, vi har rivit upp någonting. Ja. Och åker tillbaka dit igen och försöka reda ut det här. Och så får vi se vad Jonna känner också när hon är med. Så att det blir, ja men svinkul. 12 april får ni inte missa. Precis. Men annars har vi kört Österbruks herrgård. Tack till alla ni som var med där. Det finns ju fortfarande att titta på om man är intresserad av det. Även Lundellhuset förra gången vi var där. Just det. Reprisen. En del har ju frågat, går den att titta på efterhand? Ja, det gör det. Mm. Gå in på laxton.se bara så finns den där. Och kanske värma upp med den inför 12. Precis. Det är en bra grej. Men det är ju så här också, vi sitter ju nu, det är påsk nära här, och du har bestämt dig för att dra till Antarktis. Ja, jag ska uppåt. Det blir vår här nere, då blir det för varmt för mig. Ja. Och åka upp till norr. Ja, på med the penguin suit. Ja, nej, vi ska upp till Borgvattnet, fixa lite där, och sen ska vi upp till Kiruna tanken, och sen ska vi ner igen. Så det blir lite påskfirande. Det är länge sedan man faktiskt åker uppåt under påsken. Det är ju jättefint där uppe. Ja, precis. Och det är du och Linda som åker upp nu till, till Isabella och Filip först. Och sen efter det så bombar du vidare rakt upp till Kiruna kanske. Ja, en eller... liten empes bara, sen vänder du. Vi ska få se empesen. Ja. Men det gör ju det, Niklas. Vi kommer ju dela upp oss nu. Yep. Den här veckan så är jag uppe i norr. Du är kvar nere i söder och åker runt lite i söder. Yes. Johan är också, tror jag, med fixa med husvagn och sådär. Ja. Så att under den här vloggen så kommer vi hoppa kanske lite grann. Att, ja, men ni får hänga med mig och Linda, Niklas, Sofia och Johan och Malin då. Ja. Vad de är. Precis, jag kommer klippa det här och vi kommer alltid släppa varje måndag. En vlogg och plötsligt så dyker jag upp i rutan. Nu är det du, sen kanske jag dyker upp. Nej, det är du fortfarande. Nej, jag tänkte, men det blir lite sådär. Ja. Men det är som, vi ska sprida ut oss lite grann nu. Göra lite andra saker. Men bloggarna fortsätter. Bloggarna och poddarna fortsätter. Ja, allt fortsätter. Som vanligt. Och ja, men som även allting på YouTube. Allting fortsätter som vanligt. Ja, det är bara vi som är på lite olika platser. Exakt. Men det blir häftigt som fasiken. Och vi får väl se vad vi hittar på allihopa. Vad tänkte jag säga? Jo! Du kanske visar lite mer av pressgården och vandrar hemma. Om det är ledigt så kanske du går runt där. Och kanske. Får, jag tänkte så här, tänk om du får uppdateringar nu av Filip som ändå har varit där. Är det 2 år? Ja, det blir mer än 2 år. Det är mer än 2 år. Och tänk dig alla nya upplevelser. Så jag hoppas verkligen att han har tid att få en intervju av honom. Och de har ju fixat massa. Om du tittar på Borgvattnets vloggar, de har ju fixat massa med huset där uppe. Vi har haft hantverkare som har med fönster och det har målat. Så att, men ni ska få en uppdatering på allt det där. Lite från vandrarhemmet, lite från pressgården självklart. Är med på resan och allt som hittas på. Ja. Det blir blandat. Det blir blandat. Men det är så. Vi har startat vloggen i Borås. Sen ser vi vart vi är sen. Vart den avslutas, det vet vi inte. Nej. Vi får väl se. Good morning allihopa där ute. Ja, det är dags nu. Ni var ju med på kontoret innan. Vi sa att vi kommer dela upp oss lite grann. Och nu är det faktiskt dags. Nu drar vi norrut. Ja. Vi ska till Borgvattnet först. Löpsyd. Det har frusit i bilen. Det var lite frusen. Vad är det för något? Ja, det är tipset. Jag får inte ut någonting. Oh, det är sådär det kan vara. Jobbigt att få ut det på morgonen. Vi åker upp mot Borgvattnet innan vi kommer stanna till lite grann. Vi har inte så bråttom. Vi har några dagar på oss att åka upp. Så att... vi kommer stanna till i Gävle, vi kommer stanna till i Sundsvall, vi behöver gå på Ikea.
Mm. Var glad om den. Och sen... Ja, det måste vi. Och sen det var skydd i Borgvattnet och sen ska vi vidare hela vägen upp till Kiruna. Så att ja, ni får hänga med. Det blir som vanligt lite bil och åka bilder. Ja, allt möjligt. Du ska få plats med Ikea. Jag hoppas det är lite. Jag får köpa lite saker. Små, små grejer. Ja, hej med oss. Så där hörni, ni fick inte vara med, men vi var in på Ikea här i Örebro lite snabbt. Ni får se lite bilåkarbilder. Men ja, nu, jag vet inte om jag har någon mer plats för någonting. Inte mycket. Nu är det fullt. Mm. Men nu blir det att käka här i Örebro. Och sen åka vidare upp till Gävle. Så det blir mycket bil. Det blir någon bra låt säkert. Och ja, vi hittade någonting gott på vägen. Mm. Det är gammeldags chokladbollar. Eller som man brukar kalla sjömanskusse. Sjömanskusse. Ja. Ha, okej, vi åker vidare. Landat i Gävle. Ja. Och är på hotellet. Det här ska vi spendera natten nu. Checka in. Vi ska prova kanske deras pool. Bastu. Mm. Eller vad säger du? Ja, ja. Tycker jag. Kanske i stan. När det ändå ingår. Ja, vi går runt i stan. Ja. Kika läget där. Ja. Vi står här inne i en korridor. Vi ska till rum 225. Så går vi framåt. Ja. Räknar det inte neråt, jo. Jag ser det. Va? Nej, det gjorde jag inte. Till vänster. Nej, till höger. Och det här tycker jag är spännande. Är det någon som ligger på vårt rum redan? Ja, men tjena Göran, du är här ikväll också. Ja. Den är obehaglig alltså. Det har hänt. Det har hänt. Nej. Inte att de har legat kanske. Jo, alltså Niklas är med på spökjakt och han flera gånger var upp. Det ligger någon där. Spottar jag. Alltså, du är så sugen. Oj, vad fint. Oj, vilken... En lampa. Vad är det för något? Vad är det här för det? Sängen. Men gud, vilken fin parfymflaska. Men vad är det? Jag vet inte. Sitter det fast i bordet? Jaha, det är bordet. Ja, ja. Ja, här ska vi spendera natten. Och innan vi åker vidare till Sundsvall. Sundsvall blir nästa sen. Ja. Wow, fint det var. Jättefint. Men jag tänker så att ni får hänga med i morgon när vi åker vidare. Tänker jag. Ja. För nu ska vi gå till spa, det där kan vi inte filma. Hur som, vi säger tack för idag här. Och så syns vi imorgon igen. Mm. God natt med er. Ja, eller god natt, ni kanske inte sover, men vi syns imorgon. Ja, här är man ute och tar sin liten morgonpromenad. Vad säger du Sofie? Jajamän. Flåset ska upp. Ja, det lär det vara snart. Det går upp och ner här. Ja, verkligen. Jättemysigt att vara ute. Ja. Kommer ut i naturen. Hör och fåglarna. Ja. Lite kontraster. Tårna har en massa snö. Ja, och vi har det grönt. Ja. Så vi är lite på olika platser just nu. Och försöker hämta massa energi från olika platser egentligen. Jag är ute i naturen så här. Ja, den här skogen är helt underbar. Och tårna åker upp till Norrland. Sen har vi bibehållbar vatten såklart. Och sen vidare upp där. Jag tror man bara åker till Kiruna för att äta en impes, tror jag. Eller vad tror ni? Det tror jag också. Ja, han gillar den hamburgaren. Ja, vi fortsätter gå här. Njuta. Oj, oj, oj. Det ser ut som, jag vet inte, lite
trollsk skog där. Kolla hur det var upp där. Ja, ni får se lite mer bilder. Promenaden klar och vi ska nu sätta oss i bilen alldeles strax igen, men först ska vi bara duscha. Sen ska vi åka mot ett spa som vi varit flera gånger på, underbart ställe. Precis. Och ta 2 timmar att köra dit. Mm. Men ni får följa med en bit. Och då har vi kört oss ända fram till Vansbro. Ja, precis. Och vi ska gå och checka in den alldeles strax. Mm. Och tog 2 timmar att åka hit. Synd att det inte är riktigt så här sol. Men det kanske blir. Det kanske blir. Men vi ska gå inomhus i poolen då. I värme. Vi går in och checkar in. Det är ny dag här i Gävle och vi tar en liten soft morgon nu, tänker jag. Jag käkade frukost, blev lite pannkaka. Uff, grädde. Nej, det tog inte jag. Ja, tog det. Sylt. Och, ja, sylt tog det. Men det var gott. Det är ganska mycket. Helt rött på tallriken. Men nu när man äter pannkaka, ja, då måste vi gå på gymmet. Så vi har ju tid, vi har inte bråttom nu. Så nu vi passar på att prova på gymmet här på hotellet. Får ni hänga med där? Om det inte är folk kan vi filma lite grann. Får ni se riktigt exklusiva övningar. Det här vill ni inte missa. Jaha, då är det dags för lite, vad är det här för något? Det är ju morgonpromenad. En morgonpromenad här i Gävle. Jag funderar på om jag ska prova den där. Den bollen kan jag ta där. Jag funderar på om jag ska prova den här.
Den ser lite avancerad ut. Vi provar. Jag sätter det här på golvet så får ni vara med på den här exklusiva gymträningen. Det kanske snabbspolas. För det är ju... Ja. Vi sätter så här så vi får plats. Så. Tempo. Den berömda plankan här. Så, nu kör du berömda plankan. Ja, vi fortsätter köra på här på gymmet här. En liten stund till, men... Har ni fått se några avancerade övningar? Alla. Avancerat. Då säger vi tack och hej. Ja hörni, det går fort i svängarna här. Ni fick se riktigt fina övningar på gymmet. Ja, det ska kanske fina övningar. Men vi var där i alla fall. För att ta bilder, några stycken. 5 minuter. Nej, det var ganska länge. 6 minuter. Nu är vi på väg norrut, vi tänkte köra en Insta live också. Vi körde igen igår, vi brände på en nu när vi åker upp på Sundsvall. Så ja, Insta live, Sundsvall, det blir nästa hotell, nästa stopp. Och sen imorgon åker vi till Östersund, möter upp Isabella och Filip. Och ska fira Filip lite sent. Vi ska bo på hotell där också. Han har fyllt år. Han har fyllt år, ja. Vad har han fyllt? 28 tror jag. Det säger 25. Ja. Det är bra. Det är bra. Jag är glad. 28, säger jag. Men nu mot Sundsvall först en liten Insta live. Då går vi nästa. Oj. Åh. Vad stort. Det var fint. Ja, luftigt. Nu har det låst. Jag trodde det. Jag trodde också någon. Ja. Här har vi bott innan. Men gud, är det inte samma rum? Det känns det som det. Då var det en märklig hädda. Ja. Den ska vi ta någon gång i en podd. Här låg någonting. Märkligt. Eller? En glitch i Matrixen. Den ska vi ta någon gång. Men nu. Nu börjar jobba en stund. Ja. Ja. Perfekt skrivbord har du. Perfekt. Då kör vi på det. Ska då jag ta den ryggsäcken nu. Du har den. Ja. Väldigt tung. Så jag tror vi får se om vi syns mer idag. Annars så kör vi igång imorgon igen. God morgon hörni, det är en ny dag och ni får nästan bara vara med på resa, komma fram till hotell och resa igen. Men det blir mycket så nu i början, men det kommer ju mer grejer sen framöver självklart. Vi är nu på väg från Sundsvall till Östersund där vi ska möta upp Isabella och Filip. Och ja, men tänkte fira som sagt Filips lite efterskott där väl. Hans 28 tror jag. 28 års dag. Jag hoppas att det stämmer, annars... Ja, det är bättre att det är... Ja, inte 30 är det inte. Nej. Nej, så att 28 säger vi. 28 tror jag. Ja, nästan ja, 100 på det. Ja, 100? Nej. Ja, just det. Ja. Så att vi har drygt 40 minuter kvar och vi ska köra en Insta live som vanligt. Det är ju fredag idag, långfredag. Mm. Och här passar det bra hörni att slänga in att det är dags för Tonys pappaskämt. Johan, är du med? Jag är med. Ja. Han brukar alltid säga ja. Jag måste ha den traditionen. Okej. Okay.
Vad heter Greklands sämsta bartender? Bakis. 2 dagar i rakis. Det var bra. Det var bra. Det var bra. Ska vi se. Vi hade en... Ska jag ta en till? Eller inte vet jag. Jo, jag tror de vill ha en till. Ska vi ta en till? Ja. Ja, men då kör vi då. Då är det dags för Tony pappa skämt igen då. Pappa skämt. Johan, är du med? Jag är med. Ja, han sa att han var med. Jag hörde telefonen här. Okej, då tar vi den här då. Varför får jag bara köra grus när Tommy kör berg? Ja, det var bra. Det var fan bra. Det var det. Jag tror vi nöjer oss med 2 där. Mamma skämt då. Mamma skämt. Vad är det för? Har du mamma nej. Skämt? Ja. Nej, jag, ja, men, nej, jag har inget. Har du ett? Jo. Nej, jag har ingenting. 1, säg det där. 1 enda kan du ta. Mamma skämt. Ja. Okej, vänta då. Det måste vara. Jag hade ett. Och vad jobbigt det är när man är så här. Ja, jag säger det. Centrum. Man ska komma ihåg vad det är också. Ja. 3 hours later. Jag såg en hatthylla på Ikea. Den la jag vantarna på. Så dåligt. Ja, okej. Mamma skämt. Får Niklas göra ett nytt intro? Nej, det får ni inte göra. Ja, det fick ni i alla fall 2 pappa skämt och mamma skämt. Ja. Så att ja. För den här gången i alla fall. Mm. Men nu hörni, vi ska till Östersund. Vi ska träffa upp dem där. Vi ska bo på hotell där faktiskt fira Filip 28:e dag. 28 års födelsedag, säger man. 28 års födelsedag. Ja. Han är inte 28 dagar bara. Nej, det är lite ont. Laktons yngsta anställd, 28 dagar. Ja. Ja, vädret som ni ser. 28 här årsdag. Är det verkligen snömodd och börjar snöa. Det snöade nyss. Nu är det mycket vitt här. Okej, vitt. Men vi gör så här, vi tar en liten låt här och så får ni titta på de här fina vyerna. Ja. Vad heter en grekisk kamera? En grekisk kamera? Gyroskamera! Gyroskamera! Det var dåligt! Den har ju gyro! Äntligen, äntligen har vi kommit fram till Östersund. Ja. Ja, hur är läget? Det är bra. Ja, och mött upp er, vi har sagt att du fyller år. Det har du gjort för länge sedan. Ja, just det. Du 28. Ja. Det var 28, jag sa 25. Ja, men det lät bättre. Ja, det lät mycket bättre. Fast stannar vi 25. 25, bra. Vi ska checka in här på hotellet, Hotell Östersund här. Och ska vara umgås, käka lite, kanske spara lite. Nu ska vi gå på stan, vi får inte checka in riktigt än. Om en timme typ. Klockan? 1:30. Det är 1:40. Ja. Sen ska vi äta och sen checka in. Så jag tänker att vi måste äta thai-mat idag. Ja. Om det är öppet. Vi går till våra favoritställe. Vad heter det? Paviljong. Ja, men där måste du filma lite på. Åh. Oh. Ni ska få hänga med och... Det är så fint. Ska vi säga att vi kommer ta er till Thailand. Ja, vi tar spontant trip till Thailand. Jag hoppas det är öppet nu. Ja, eller hur? Vi får se om det är öppet. Ja, annars tar vi en spontan trip till Statoil Mack och Korv. Ja. Eller Statoil heter det, Circle K heter det. Öppet tror jag det är. Det måste det väl vara. Ja, tror jag. Ja.
Okej, hörni, vi går vidare. Vi går ut på stan nu. Alltså, kolla här, hörni. Nu har vi kommit fram äntligen till favorit thai-stället här. Eller hör, nu är vi som precis som är i Thailand. Ja. Riktigt god mat. Måste ju filma det där hållet. Ja, jag ska filma för att se allt det. Det är otroligt fint här. Som du ser. Mm. Otroligt fint. Varsågod. Tack. Tack. Det är en ny dag och vi är fortfarande kvar i Östersund. Mm. Ja, på hotellet här, vi firade Filip igår. Blev inte så sent. Nej. Men vi hörde ju musiken hit upp från dansgolvet. Vi bodde på våning 3 och ändå hörde vi dunka. Till 3. 3.30. 3.30, ja. Ett härligt ställe, vi har sparat lite, vi har firat Filip. Och nu är det dags att åka till Borgvattnet. Så att ni får hänga med, återigen, blir någon fin kanske låt. Kanske vi får se några renar. Jaha, hoppas det. Hoppas det, kanske älgar. Mm. Sköldpadda eller någonting. Och sköldpadda. Sa du? Ja. Det tänkte jag inte ens på. Du sa det. Nej, gjorde det. Vi åker vidare, hörni. Och ni hänger med till Borgvattnet. Ja, hörni, nu har vi allen till Borgvattnet och vi fick ta fart för att komma upp hit. Mm. Och... Ja. Jag tänker att du är snö. Du har lågskor. Du trodde att vi skulle till... Jag vet inte. Vart trodde du skulle vi att vi ska åka? Alltså det här... Vi måste... Nej, jag väntar. Isabel och Filip håller på att leta våra vinterskor. Så ja. Oj. Vilken service. Ja. Tackar, tackar. Varsågod. Snart ska vi se. Nu var det inte så mycket som jag kom. Nu. Så. Nu är det inga problem. Nu är det inga problem för oss. Fast jag hade ju ganska höga skor. Ja, hörni. Nu blir det att åka upp och skotta snö i vandrarhemmet för att det kommer gäster dit. Otroligt fint. Helt lugnt här. Hör tystnaden. Nästan tyst. Härligt, härligt. Ja, nu tar vi och åker upp till vandrarhemmet. Okej, innan vi åker upp och skottar så måste vi bara hälsa på Babbit och Nemo. Våra små pärlesbarnbarn här, va? Vad söt. De väntar på er. Så jäkla gulliga. Ser du dem där? Kommer de nu eller? Nu kommer de där. Nemo sitter kvar. Där står han. Var är han? Hej! Är inte du rädd för mormor? Hej! Mormor här. Ja. Hej! Hej! Men vi ska mysa idag. Ja. Då får vi fortsätta skotta då. Och är vi uppe vid prästgården och hörni, kolla här vad mycket snö. Här står de framför mig. Jämför, innan du står där. Stå så normalt. Och om ni ser där. Om vi fortsätter över så är ju kanten där. Alltså det är. Högre än. Vad kan det vara? En och en halv eller? Hur lång är ni? Jag är 1,82. Det är 1,82. 69.
1,69. Ja, det är 1,50. Jag står på kanten också. Så. Nu ser du mig, eller? 1,50. Vad som är så längre. Lite längre. Ja. 1,58. Ja, 1,50 då. Ja. 1,50. Mycket snö verkligen. Mm. Hur mycket är det där då, tror du? Där är det lite mer. Det är också med det. Men klart, det är ju rasat lite från taket också. Men och sen är så här, kolla dimman här. Det är ju riktigt så här spökdimma. Mm. Det är skottat och klart uppe i vandrarhemmet. Gästerna är redan där. Kolla gallbacken då. Gallbacken. Jaha, den där. Nähä. Det zoomar igen. Jag tror de ringer bara för att ah. Vi får se. Det är ingen gallbacke. Nej, det är ingen gallbacke här. Men det är någonting med... Jag skulle zooma, men nu funkar inte den här zoomen igen. Men någonting är det med den. Det är ju en... Det är den tån. Från Esfälla. Ja, den menar ni? Ja, jaha, ja, den trodde ni menade att det fanns en gallbacke här. Jaha, det är något nytt. Nej, den här är ju Nicke och så lite. Oj, den här då, pinnen. Precis. Ja, den ja, bromsfällan. Där hänger vi i bromsfällan. Jaha, just det. Just det. Ja, men nu då så är det dags att vi ska gå in. Vi ska gå runt lite grann i huset, tänker jag. Ja, man kan gå runt och känna in hur känns det. Vi har inte varit här på länge, så att det blir spännande att gå in. Och kika lite grann. Ni hänger med. Så där, då går vi in för första gången här. Det var länge sedan vi var här och vi har hittat ju en väldigt fin stol. Ska vi visa den, Linda? Bara. På vägen upp här, så att den här ska få ett nytt hem här i prästgården. Hej, hej huset! Hallå huset! Hej, hej! Lite mörkt här kanske, men jag tror det funkar. Jag ska ändra så man kan filma tills det blir lite så här low. Vänta. Sätt den här så länge. Jag ska vända den till en low här. Vänta. Så där. Nu får vi se var stolen... Nu får stå där så länge. Vi har en matta med också. Den ska vi slänga in i kammaren. Som inte har en matta just nu. Nej, matta. Just det. Just det. Alltså så himla mysigt att komma in här. Det är som ett hem. Mm. Eller hur? Mysigt. När det är ljust. Ja, när det är ljust, ja. Men när man börjar lägga sig, då blir det faktiskt en helt annan. Nej, exakt. Då är det lite annat då. Det är sant. Då är det lysningar. Ja. Vi lägger den här mattan här. Tror du? Vi ser om det funkar. Det är så här man arbetsleder, ni ser här. Tjena, jobba här. Fixar och ser om det funkar när mattan jag har här. Kanske, kanske. Du har en ryggsäck, jag kan ta den här. Datorryggsäcka. Nu ska vi se om det får plats. Nu ska vi se här, får det plats? Ja. Väldigt fin matta, passar perfekt i det här golvet. Eller hur? Då drar vi lite mer dit. Eller ska vi, kan vi ha den? Ja. Får du lyfta den här? Ja. Skjuter du under här? Nu. Det där var en speciell teknik, hörni. Det där. Så där, ja. Det kallar jag för trippel i trapp. Trippel i trapp, trapp över mattan. Vilka disco moves. Ja, ja. Ja, det här är alltså, det blev jättebra här, hörni. Hörni, den här blev jättefin här. Det måste jag bara skratta. Nej, men det här blev bra. Perfekt. Det blev fint, vad tycker ni? Ja, skriv i kommentarer om vad ni tycker om det här. Det här blev riktigt, riktigt bra. Ja, vi ska fortsätta gå runt lite grann här och ni får hänga med. Alltså vi går upp här och nej, vi går själva upp tillsammans. Jag vänder på kameran. Då tar vi en liten tur upp för. Alltså allt lika spännande att komma upp här. Alltså tänk om man har stått här nu och så ser vi någon tillsammans som är där i Klotternas rum eller där. Kommer ni ihåg det? Där borta, där Isabelle såg någon som stod och tittade ut från vinden. Kolla in här lite grann. Gråtersjönas rum. Grysningar där man kommer upp här, det är ju härligt. Som det ska vara. Den gamla... Kulramen som många pratar om. Ja, coolt. Alla de gästböckerna. Gula rummet.
Här har vi sett den här pojken. Titta ut under sängen här. Där måste vi se en liten hand. Som sticker ut där. Coolt. Ja, kul att vara här igen. Verkligen kul att vara här igen. Och få gå runt. Alltså, jag älskar ju verkligen. Och få vara i det här. I den här byggnaden. Vi ska fortsätta fixa här självklart. I huset. Det är uthyrt upp i vandrarhemmet. Så där kommer vi inte gå in. Men vi kommer vara här i pressgården. Och ja, men jag funderar på att jag ska nog gå runt. Jag har med diktafonen faktiskt. Undrar om inte jag och Filip ska gå runt i huset. Köra EVP-sessioner i alla olika rum. Men jag tänker att det här får avsluta veckans vlogg. Och så kommer det här komma framöver. En helt separat vlogg. Bara från pressgården där vi går runt. Och gör en liten mini-vloggsutredning med diktafonen och spela in EVP. Så prova det i alla rum. Ställ några frågor och gå runt och se om det kommer någonting. Men tack för att ni kollade på den här vloggen. Mycket resa har varit, mycket stopp, mycket sovandes och sådär. Men på olika platser. Men nu, som sagt, nu är vi framme i Borgvattnet. Vi är bara här idag, sen åker vi iväg vidare imorgon norrut. Så att resan fortsätter. Då får ni hänga med upp till Syrans stuga. Ni får hänga med upp till Kiruna säkert. Det blir någon MP-börjare. Någon mer pappa skämt också, självklart. Tack för att ni har kollat, hörni. Nu ska jag nog släcka ner, tänkte jag säga, gå runt och spela in EVP-sessionen här. Så kommer det på en separat vlogg framöver. Ha det bäst, ciao!